Hej YouTube! Välkommen tillbaka till en ny video här på min kanal. Det är söndag och det är dags för en ny typ av challenge-video. Förra veckan, eller denna vecka, så var det ett mode ute som hette Headshot Only, där man bara kunde ta damage i huvudet. Och jag och John Lid bestämde oss för att köra en Pistol Only Challenge och kolla hur det går. Och de matcherna som ni kommer få se nu, som är nedklippta för maximal action. Alltså jag drar helt sjuka kills med flintknocken och vi kör bara pistoler och det var riktigt, riktigt roliga matcher. Så titta färdigt på hela videon. Innan vi drar igång så vill jag att du som tittar på det här tummar upp videon, klicka på prenumerera och klicka på ringklockan så du alltid får notiser. Och vill du använda gärna mig under support the creator så blir jag skittacksam. Så rullar vi igång videon direkt. Jag vet inte vad jag ska sikta. Men alltså Jesus Christ! Ja, oh, tack. Det här är det sjukaste jag varit med om. Dive modet. Oh, pistoler är det bästa på det här modet. Ja. Jag ska bara köra pistol alltså. No joke. Bye, have a great time! Oh. Oh. Jag taggade en 95. Nej, jag taggade en 90. Vad sköt han mig? Ja, han sitter. Vart? Det är på trappan över där. Ah, ja, nu gick han under. Oops. Det är en här. Jag kör också only pistol. Jag svär, den är bäst alltså. 10 Dumbo, kom in och lägg primen på mig alltså. Tack så jättemycket. Ja, det kommer att bli Joakim. Tack så mycket för din prenumeration, broder. Jag fick en. Nice. Han på topp fick jag. Det kommer en. Åh, träffa honom 100. Det är bara gå närstrid. Han är träffat 100. Alltså jag lovar dig, det är grådigt. Alltså pistolen är så jävla mycket mer accurate. Det är helt sjukt. Jag har tagit 5 pers. Nej, jag har inte. Jag har 11. Medium. Ja. Har du medium? Ja. Jag har till min revolver. Jag kör only pistoler. Nej! Fan. Jag måste hämta min andra pistol med alltså. Nej, jag droppar den. Jag droppar den. Jag hämtar den åt. Den ligger där. Det ligger en digel här, men jag vet. Nej, det är ju samma sak, vad fan. Tjavra lite och... Bra spelat. 5 kills. Och du har... 2. Japp. Finns det rift? Nej. Jag har launchpad, men nej. Ja, kör. Jag är bakom mig. Alltså det var helt sjukt att pistolen är den bästa. Lägg campfire först då, så kör vi sen. Ja, jag ska bara ta mig in. Det finns en till campfire här. Nej, löser du Pecky. Jag har en digel nu, jag har hans digel så jag har en på avstånd. Eller vill du ha digel? Här folk. Ta det bara till campfire. Uh-huh. Bakom oss är det folk. Han har 1 HP. Kan du skjuta sönder den? Han är svinlåg. Alltså seriöst. 40. Det är folk bakom. Ja, fönster. Nej, jag klonkar han med. Åh. Ta mitt kort bara. Jag kan inte gissa. Nej, jag kan inte gissa. Ja, nej. Spring in i huset. Hela. Sjuk är du. Den där diglen var saftig då. Fy fan. Vanliga pickan. Försöker ni få fram en YouTube-video? Om det blir det så blir det. Vill du gå där eller där? Här. Jag har en stor. Ja,
Om man använder granater. Jag har min i det här. Ska använda granater. Det är alltså... Tyst. Död. What are you aiming at? Va? Snyggt. Jag har vapen. Jag har ammo. Nej, alltså det är helt sjukt att inte de skotten satte alltså. Såg ni att jag sköt han i huvudet? Oj. Såg ni att jag sköt... Nice, den är sjuk då, om man sätter huvudet. Den är sjuk! Kom igen! Nej! Jag vill också ha en sån, fan vad rolig! Förstår. Kom igen! Gå hila mig nu! Spring! Du ser ju, alltså pistolen! Men hur många har han? Fick honom 148 headshot. Oh, jag var så nära att dö. Finns det heal eller? Ja, det fanns kit. Ja, med och mini. Du är ju kunglig med den här. Här folk. Tänk på nu avstånd. Landa här. Nej. Oh, jag tog en till! Inhuman. Nej! Åh! Ja, du fick... Du sköt... Åh! Oh! Jag är helt sjuk ju! Oh my god! Ja, jag vet. Ja, ja. Åh! Reboot. Reboot! Flera kills. Ja, vänta. Åh, det var han! Tror jag. Det är en fisk bakom. Taggad 100. Vart? Här på berget. Jag behöver skott till sniper. Kommer. Jag har 100. Här. Han under oss. Har jag träffat? Han är låg. Nej. Så jävla fegis. Han ja. Åh, berget! Yep. Nej, här. Ja, jag menade det där alltså. Kom så kör vi efter han, kom. Åh, han rebootade samma person. Han rebootade sina vänner alltså. Ja, det är flera nere. Nu. Åh, nej! Han överlevde. Han är på mig. Jag kommer. Vart är han? Han tog upp reboot, kom. Död. Nice, snyggt. Fler. Kommer du? Ja, vi drar. Vad är det här för fight? Jag håller hand. Oh my god! Var är de? Där nere. Kom igen! Mina skott är slut. What do you mean? Vänta. Nej, åh. Ja, bygg bara. Jag måste dra. Jag har inga bygg alls. Wow. Jag missade. Oh. Ohohoho! Snyggt. Kom igen. Jag måste ha bygg. Wow.
Han trillar ner. Han flyger. Jag har inget bygg. Oh. Ja, du måste komma till mig. Okej. 170. Nej! Åh, du hinner inte ta mig. Fan, jag träffade han 135. Han där inne, jag träffade han inte. Jag satte honom headshot direkt efter. Åh. Kom igen nu. Åh, vad sjuk match. Kom igen, Jonlin. Ja, det ska vi, King & Max. Ey, det här är fan sista med. Åh, vi kan inte spela ett till ju. Det är över tre nu. Fan också. Nej, men det kan vi lätt klippa upp till YouTube. YouTube! Har ni tittat dit? Då får ni kommentera att Flint är bäst, alltså. Fan, det var en riktigt bra game, alltså. Jag hoppas, om vi gör YouTube-video på det här och ni sitter och tittar på det nu, att ni tyckte den här matchen och förra matchen var roliga. Vi körde ju pistol only på headshot och jag tycker vi drog helt sjuka kills, alltså. Helt sjuka kills. Åh, oh, här är du. Det är en bra jag hört. Du har fett mycket bygg då. Oh, vad sjuk du är, Jonnelin, vad gör du? Okej, lyssna nu. Flint, knock, digel. Flint upp i luften, diglan i huvudet. Nej, så. Så mycket mats, alltså på riktigt. Nej, det där var riktigt jävla dåligt. Jag skulle inte kört och trolla. Det var ju sjukt.